styvt som vi har fått se den här kvällen. Det är ändå bara ledning med 1-0 för Örebro-laget. Men powerplay-spelet är bättre. Och här kommer 2-0-målet, inprickat, mycket vackert och effektivt utav Filip Berglund som får göra mål. Det tillhör väl kanske inte de här jättevanliga målskyttarna, Filip Berglund, men här prickar han in pucken elegant bakom Anders Lindbäck och det är 2-0 Örebro som tar ett jättekliv mot